Hej! Det är dags för mukbang. Nu ska du och jag äta lite mat tillsammans. Noodles! Hur gör man nu då? Hur gick det där till? Jag förstår inte. Hur gick det till? Alltså titta på min flaska. Alltså jag dricker allt ur den här. Jag känner mig som en bebis då. Det säger jättemycket om personen, om vilken smak den tar på den nudlar. Och jag är en biff-person-smak. Biff-smak-person. Det här är min första mukbang på den här kanalen. Men jag har faktiskt gjort en mukbang tidigare med min kompis Timothy. Och den finns på hans kanal. Så om du vill se mig äta mera mat så kan du gå in på Timothys kanal. Som vi länkar i beskrivningen. Alltså det här är så jävla gott. Jag vill säga, alltså... Ja, säg det du vill säga, Amanda. Nudlar kan vara så jävla äckligt ibland. Alltså när man äter nudlar jättelång tid, alltså flera gånger per dag. Eller när man äter nudlar flera dagar i rad, då vill jag aldrig mer se en nudel. När det har gått ett tag, alltså jag kan ha värsta craving för nudlar. Och nu har det gått så jävla lång tid. Och alltså, ni ska veta att först så tänkte jag göra alltså en riktig mukbang. Om ni har sett riktiga mukbangs, då vet ni hur jävla mycket mat de brukar ha. Alltså hela bordet brukar liksom vara fyllt med massa mat. Jag tänkte göra det. Alltså fylla bordet med massa mat och liksom se hur mycket jag orkade äta. Men alltså jag har inte så mycket mat, jag har bara nudlar. Så att men någon gång, jag lovar, jag ska göra en riktig mukbang. Om jag inte blir mätt på det här, då har jag... Det är så gott! Om några veckor är det första stoppet av TubeCon i min stad, Västerås. Och jag vill bara säga att jag kommer på det. Jag kom till TubeCon i Västerås, men jag kommer inte dit som YouTuber, utan jag kommer dit som en vanlig person liksom, för att... Så att om ni kommer på TubeCon i Västerås, då kommer ni antagligen se mig där som en liten jävla mupp. Jag känner mig som 13 igen, av en anledning. Jag har börjat med Musical.ly. What the fuck? Vad håller du på med? Alltså, ska vi ta en banan? Alltså, ta det lugnt, chilla, jag skämtar! Herregud! Vet ni att apor, de skalar bananer så här. Alltså, det här är inte så bra kombination, men... Tycker ni att jag ska färga mitt hår brunt? Jag färgade mitt hår första gången när jag gick i sjuan. Eller egentligen... Oj. Där ser ni hur klumpig jag är om ni har sett min förra video. Alltså jag bara... I sexan då färgade jag en liten så här ljus slinga i håret. Alltså en liten del av min look färgade så här blont. För att jag bara... Jag trodde att jag var någon med min lilla slinga. Men jag färgade hela mitt hår första gången i sjuan. Då färgade jag det brunt. Sen hade jag brunt hår i sjuan, åttan, nian, ettan, tvåan, trean. I 8 år. Så i år färgar jag mitt hår blont. Jag glömmer att äta mina nudlar. Ni tycker det här är jätteintressant. Ni vill verkligen höra om mitt hår. Så att jag ska fortsätta prata om mitt hår för ni vill veta, eller hur? Och jag trivs i att ha brunt hår. Jag tycker själv inte att jag passar i blont. Jag ser ut som en blondin. Ja. Så jag tänker att jag ska färga mitt hår brunt till TubeCon så att jag kan gå runt där och se ut som en bajskorv. Jag måste göra nummer 2. Jag kan inte sitta och prata om att jag ska gå göra nummer 2 när vi sitter och äter här. Jag har faktiskt tänkt på det. Finns det en nummer 3? Det finns en nummer 1 och nummer 2, men finns det en nummer 3? Är det spya då? Kan jag sluta prata om äckelpäckel när jag sitter och äter, eller? Mm, vilken kombination! Åh, fy fan! Åh! Åh, fy fan! Alltså, jag har aldrig känt den här kombinationen. Kan ni tänka er kombinationen av mosad banan och sen typ såhär sladdriga nudlar? Fy! Det känns som att ingen YouTuber ska komma till Västerås, för att när jag hört YouTubers prata om vilka städer de kommer till, det är aldrig någon som säger Västerås. Jag bara, va? Det kommer inte vara någon där. Jag har kommit in på en högskola i Dalarna, i Falun. En linje som heter film- och tv-produktion. Men jag kommer bara börja där ifall att jag hittar en lägenhet. Och egentligen så skulle jag ju kunna fixa det hur lätt som helst, alltså boende. Så det är ju bara att jag bor liksom inneboende hos någon. Men det är bara det problemet att jag klarar inte av det. Alltså jag är... Jag är för awkward för att bo inneboende hos någon. Och sen så är jag för feg. Alltså jag klarar bara inte av det. Alltså jag skulle typ få panik hela tiden att vara hos någon random. Jag får typ panik bara jag typ är hos min kompis. Jag skulle inte klara av att bo inneboende. Jag måste ha en egen lägenhet och kunna vara för mig själv. Så att hittar jag en lägenhet som jag kan bo i, så flyttar jag till Falun. Nibakobry. Punkt. Jag skrev ett inlägg i en sån här Facebookgrupp, så här lägenhetsgruppgrej. Och bara, jag har kommit in på högskolan, jag behöver en lägenhet. Och så var det en, alltså en gammal gubbe. Det var en gubbe
som kommenterade: kan du bo som inneboende? Alltså att han ville att jag skulle bo inneboende hos han. Och hans profilbild, alltså han såg ut som en sliskig gubbe. Och sen i bakgrunden, vet ni vad som var i bakgrunden på hans profilbild? Ett jävla skelett. Man bara, ja men hos dig vill jag bo, så du kommer fan döda mig. Och, alltså va? Det var en sliskig gubbe med ett skelett i bakgrunden som ville att jag skulle bo hos han. Man bara, ja tack. Herregud, så jag bara, vad finns det för människor? Varför sitter jag så här? Jag bara sitter och posar medan jag äter. Men det är för att jag måste gå och göra nummer 2. Eller nummer 3 eller nummer 4. Nu kan ni inte se min skål. Help me. Nu är jag mätt och tyckte ni att det var kul att titta på mig när jag äter, så kan ni väl faktiskt alltså kolla in min och Timothys mukbang som vi gjorde på hans kanal. Riktigt, den är rolig, okej? Okay? Ni borde kolla på den. Men annars så är det väl slut för idag. Slut för idag, tack för idag. Ses nästa vecka på onsdag klockan 6. Fun fact om mig, jag kan inte rapa. Tyckte ni att den här videon var lite bra, så får ni gärna gilla och kommentera och prenumerera om du inte redan gör det. Så gör det! Tog det!